Som sagt, vi tänkte som så att vi går igenom det här grupparbetet på ett sånt sätt att vi lite kommenterar de här centrala budskapen som vi har producerat i de här grupperna. Och vi går nu igenom först ut den här delaktighetsgruppen som Maria och Monica ledde. Så varsågod, Maria. Ja, vi var väl många 8 stycken som funderade på det här med delaktighet inom den här modellen och många intressanta diskussioner. Och vi har nu då några punkter här som var de här mest centrala. Det här, ja. Oj. Okej, så ja, så vi var då delaktighetsgruppen och vi vill nu här då lyfta fram de mest centrala punkterna som vi diskuterar. Det första då, så vi tycker det här är viktigt i den här modellen med tanke på delaktighet är just att den verkar just uppmuntra till delaktighet, ett nytt sätt som öppnar upp och tillåter delaktighet och ger mera redskap. Just det här med dialog, relationsbaserad att ta som hela familjen med i processen och ett relationsbaserat arbetssätt. Att jag tycker den har alla förutsättningar för att vara en mer delaktighetsfokuserad modell. Sen det här med delaktighet med tanke på språket, så funderar vi på det här med dokumentationen. Att det här har vi ju förstås talat om att det är viktigt att få service på sitt eget modersmål. Men om man tar det åt det hållet, man tänker att det här att faktiskt dokumentera, att den här klienten får vara med i den här dokumentationen och ha sin röst där, att hur viktigt det är att det är faktiskt på det här egna modersmålet, den här dokumentationen. Och det som vi då diskuterar var den här kanske problematiken som kan finnas, att det finns sen sådana som inte förstår vad man har skrivit och det här, och sen om klienten tar kontakt och sånt. Så det var någonting som vi funderade på. Sen hade vi det här nummer 3, och det är också uppdelat i några alternativ. Hur ska vi förhålla oss till delaktighet mellan det professionella? Att å ena sidan är du en del av ett team, du har ett gemensamt ansvar, men å andra sidan är du fortfarande ensam som ansvarig tjänsteman. Att det är ändå kanske ditt namn som står under det här beslutet. Och sen, hur ser vi på det att barnskyddet går in för ett systemiskt arbetemodell, ett delaktigt grepp, men andra enheter inte? Vilken bild ger detta till klienterna med tanke på att barnskyddet har den här greppet, men ska sen handikappservice fortsätta på samma sätt som förr? Vad ger det här för bild? Sen också det som vi kom fram till, det här att arbetsledningen har en mycket central roll för att delaktigheten ska bli verklighet. För delaktighet är ju också ett sånt som borde genomsyra strukturer. Det handlar ju om ett nytt tänkesätt. Och det tillåter rekrytera folk, ger handlingsutrymme och aktiva att ledningen är det. Så det var våra synpunkter. Här är vad de har sammanfattat i Vasa. Jag tänkte bara vi kan ta en snabb titt på det. Centrala budskapen här är då att satsa på barn, unga och familjer. Inget funkar utan resurser. Det säger väl sig kanske själv att man behöver resurser för att det ska fungera. Hur funkar det i små kommuner? Ja, det här är vi lite diskuterar redan idag, att hur den här modellen funkar i små kommuner och kanske om samma person har flera olika ansvarsområden eller sådär, att det är säkert en utmaning att här i huvudstadsregionen har vi större kommuner och kanske också mera folk, fast vi i vår grupp diskuterar att vi som talar svenska är ganska få, att de här nätverken är ganska sårbara, men sen i små kommuner finns det en annan sorts sårbarhet kanske, så det är säkert någonting man måste jobba vidare med, tänker jag. Jag tänker också att när vi går mot landskapsreformer och så där och de här kommungränserna kommer luckras upp på ett annat sätt, så kommer vi också samarbeta mycket stora och små kommuner. Det kan kanske vara en fördel eller någonting som man i bästa fall kan vända till en fördel om man jobbar från en liten kommun, att det kan öppna upp på ett sätt att man har tillgång till en viss
service som kanske inte har funnits i den gamla hemkommunen på ett nytt sätt, kanske. Vidareutveckla koordinatorns funktion. Ja, det vet jag inte riktigt vad man har tänkt angående det. Det talar vi också om i den här min grupp, och jag kan ta upp det. Nu jag satt alltså och dokumenterade i den här multiprofessionella gruppen, eller som fokuserar på multiprofessionalitet. Här är våra de här slutsatser. Vi diskuterar också väldigt mycket kring det här med svenskan och nu då för att återknyta till det här som jag tog upp från Vasa här, just att den här koordinerande rollen kanske måste stärkas, så här talar vi om det just i relation till svenskan, att vem har ansvar för vad och sådär, och att det finns nätverk, men att kanske den där koordineringen inte alltid eller att den skulle kunna förbättras. Och med mera koordinering, att det kanske skulle vara fast i roller snarare än i personer. Att det är små nätverk och man känner varandra. Men att det gör det också ganska sårbart sen om någon byter arbetsplats eller byter arbetsuppgifter eller någonting i den stilen. Och sen att det måste vara tillåtet att kräva eller att hantera frågor som gäller den här svenskspråkiga gruppen i kommuner på ett annat sätt. I och med att det är en annorlunda befolkningsgrupp, att det måste kanske vara tillåtet att liksom skapa andra strukturer. Att allt går inte att bara översätta, liksom att vi har det här systemet på finska och sen så översätter man samma service och samma strukturer till svenska, utan behovet ser kanske annorlunda ut för att befolkningsgruppen ser annorlunda ut, och det måste vara liksom det måste finnas lite flexibilitet där, eller mycket flexibilitet. Därav det här att komma ifrån det här att köpa in tjänster typ vid behov, eller att lappa över, att man kanske någon kan lite fylla i här åt mig sen och förklara vad vi riktigt menar med det. Men det här att i och med de här små nätverken som man kanske lite ringer och till någon bekant, eller man tar tag i saker som kanske inte egentligen ska ha hört den, för att det är just det små nätverk och man känner varandra. Att det är just det som vi menar med det här lappa över, och att istället då röra sig från det här till stabila strukturer som baserar sig på tjänster, en viss yrkesroll och inte på personer eller nätverk. Och att det här är viktigt att beakta i rekryteringen, så diskuterades också. Kontinuitet. Vi tänkte väl att just den här koordineringen och mindre sårbarhet så ger en kontinuitet till klienterna och brukarna. Men också ur ett utvecklingsarbetesperspektiv diskuterar vi att man bygger liksom vidare på sånt som redan finns istället för att liksom uppfinna hjulet hela tiden. Att kontinuitet är viktigt ur en massa olika perspektiv. Att både för de professionella kanske, men också för klienterna och liksom när man utvecklar vidare. Ja. Och sen så konstaterar vi här i slutet att det var bra att vi hade erfarenhetsexpertis på plats här idag, men att det är en viktig aspekt som man ska kunna jobba vidare på, att hur man ska ta med brukarna också i utvecklingen. Och det finns ju ett visst tryck på det här, och det lyfts fram ganska mycket just inom det här LAPO-projektet som jag då jobbar inom och som varifrån den här dagen liksom har sitt ursprung. Men att vad är liksom en äkta delaktighet, och är det att man får komma och berätta om sina erfarenheter, att det kan vara ett första steg, och det är något vi är tacksamma för att vi får ha, men sen det där att vara med och utveckla tjänster faktiskt, att vad är det där steget och vad krävs det för att liksom komma dit, att fundera över det här kanske bara, att vad är äkta delaktighet, men att det finns helt klart ett behov av liksom svenskspråkig brukar erfarenhetsexpertis också. Ja. Det var det. Hur var det med ledarskapsgruppen? Dålig på det.
Yes. Vi funderar på ganska mycket också. Ibland så pratar vi om sånt som inte vi alls skulle prata om. Men det var en intressant diskussion. Vi var bara 4 stycken, så det blev intensivt. Men de saker som vi tänkte ur ledarskapsperspektiv, som vi upplevde som allra viktigast, att högsta ledningen måste tro på den här modellen och på den här effekten. För att verkligen se till att det finns ekonomiska resurser och personresurser för att kunna implementera den överhuvudtaget. Och se de här besparingarna på sikt och inte titta att vad kostar det nu när vi tillsätter nya tjänster till exempel. För att socialarbetarna ska ha lämpliga klienter. Och här tänker vi på de här forskningsresultaten. Nu tittar jag på dig Pia, men det här som ni gör där på THL. Alltså både den här ekonomiska aspekten, vad det sparar. Men sen också vad det betyder för klienterna och hur arbetarna trivs. Att det är säkert sånt som våra politiker och beslutsfattare fäster uppmärksamhet vid, att de faktiskt får liksom svart på vitt att det här är lönsamt. Och sen är nog en förutsättning att det finns tillräckligt med socialarbetare som har en lämplig mängd klienter, trivs i sitt arbete och får tillräckligt med lön. Och det här att utbilda socialarbetare så ser vi som en stor sak för att åtminstone nu när man har talat med flera så de här rekryteringsproblemen att få behöriga socialarbetare med erfarenhet i barnskydd är svårt. Och sen talar vi om det här löpande samarbete mellan grundservice, barnskydd. Nu tittar jag på det och tänker på handikappvården och det här att det inte bara skulle vara en modell som skulle finnas i barnskydd utan det skulle vara en modell som löper genom hela servicenätet. Att man faktiskt skulle liksom satsa stort och hitta en sån här balans här emellan. Så det var våra viktigaste punkter. Ja. Ska vi se. Det var de grupper vi hade haft här, men ska jag ursäkta, jag måste leta. Här är de punkter som ledarskapsgruppen i Vasa har tagit fram. Och här var det några ganska konkreta saker, så jag vet inte om det är någonting som någon vill kommentera på, men THL borde förankra modellen också hos högsta ledningen i kommunerna. Jag vet inte hur det upplevs här i södra delen av landet att det görs, men det stämmer säkert. Yrkesidentiteten stärks hos det som arbetar inom barnskyddet eftersom det är en strukturerad modell. Här syftar man till den här systemiska barnskyddsmodellen. Klientens delaktighet och det dialogiska samspelet stärks i modellen. Modellen går tillbaka till grunden i det sociala arbetet. Det här tror jag att vi har diskuterat faktiskt lite redan idag. Att det är kanske den här systemiska verksamhetsmodellen lyfter fram sådana här saker och sånt socialt arbete som kanske jag och kanske andra upplever att man har lärt sig under studierna. Men sen att resursbrist eller tidsbrist eller någonting gör att man inte alltid liksom hinner med det här dialogiska och det här samspelet. Och det tycker jag att det har blivit sagt också, kanske idag. Modellen behöver utvärderas och anpassas till lokala förhållanden. Ja, det talar Kati redan lite om och det har vi också diskuterat lite här i förhållande till liksom stora och små kommuner att men också som Kati sa, att det är en ganska flexibel modell. Att det är ju sist och slutligen ett tankesätt och det finns en viss ett team och en struktur där. Att hur man ska göra om man ska hålla teammöten. Men det viktiga är det här, i kråksången är väl det här reflektiva. Och att man har tid att diskutera klientfall och också diskutera med klienter och vara med familjerna. Ja. Här är en grupp som vi inte hade här i Helsingfors som funderar kring det här med vad det betyder att göra familjeterapeutiskt barnskyddsarbete. Det här är alltså också från Vasa. Vad är det som är terapeutiskt i barnskyddsarbete och hur skiljer det sig från det arbete som vi gör nu? Och jag vill nu bara visa de här punkterna som de har tagit fram där. Allt det här materialet kommer sen också finnas på THLs hemsidor. Så ni kan också
läsa igenom svaret till de här andra frågorna som vi nu inte ids börja gå igenom nu. Men önskan om fortbildning på svenska. Här har vi nu ett meddelande till THL och till de som ansvarar för de här utbildningarna. Att, ja, det behövs säkert. Att nu har vi introducerat, vi piloterar, men att det behövs fortsatt utbildning också här. Och sen behov av resurstillägg. Och det här är den här samma frågan som vi återkommer till hela tiden. Att vi är få som kanske jobbar och kan jobba på svenska, även om, eller jobba på två språk, kan jobba på svenska. Och enskilda kommuner har svårt att få tilläggsresurser för socialt arbete. Det här kanske också är ett viktigt meddelande till de som fattar besluten och sitter på pengabörsen. Så här, är det någon som vill kommentera någonting av någon annans grupps någonting? Så får man jättegärna göra det nu. Nej. Börjar vi vara trötta? Okej. Om ingen nu börjar vifta eller rycka mig i armen här nu, så är det egentligen det här som vi hade att bjuda på idag. Och det här, nu kommer Tobbe. Jag vill tacka er för aktivt deltagande. Det var en inspirerande dag. Vasa hälsar att vi har varit 25 professionella som följt med här på Akademi, Låbo Akademi. Bra att få följa med distans och kunna diskutera det lokalt. När det gäller diskussion kring språk, så ur ett österbottniskt perspektiv finns flera språk än finska och svenska med tanke på mångkulturella arbetet. Tack för dagen. Och det tror jag att det här med att det finns flera språk än finska och svenska, så kan vi säkert hålla med om här i huvudstadsregionen också. Så tack för den hälsningen, Vasa. Ja, tack för den här dagen. Tack för att ni deltog. Tack för att ni var med och diskuterade och bjöd av era erfarenheter och tankar. Det kommer att plinga till er inbox, och så kommer ni få en feedback-blankett. Alla som har anmält sig åtminstone kommer att få den. Svara gärna. Det är inte någon måste, men på grund av, eller på basen av den sen, så fortsätter vi att fundera över hur vi kan göra de här samutvecklingsdagarna bättre. Och det kommer att vara flera under 2018. Nu får vi de andra sliderna. Vad sa du? Alla slider. Alla slides kommer att finnas på THLs hemsida. Jag kommer skicka länken i samband med feedback-mailet också. Så att det kommer finnas tillgängligt. Ja. Tack så mycket, hörni. Tack till dem som har tittat på distans, och trevlig hemfärd. Tack. Tack.